Hej, välkommen till Odlings-TV. Idag tänkte jag tjuva våra tomater. Men vad är då tjuvar för någonting? Jo, så här ser de ut. Ja, det är alltså här i bladväcket som tjuven sitter. Och det är den som man tar bort. Anledningen till att man tjuvar tomater, det är därför att de här tjuvarna annars riskerar att ta kraft ifrån plantan. Och de hinner helt enkelt inte utveckla lika många goda tomater om du inte tar bort tjuvarna. Men du, glöm inte att använda tjuvarna till att skapa nya plantor. Vill du göra det så gör du så här. Kul att du tittar på Odlings-TV och du, glöm inte att prenumerera på kanalen och tyckte att klippet gav dig bra information. Tryck gärna på gilla också. Hej då!